Att gå och handla. En kundvagn. Billig. Att köpa. Att kosta. Dyr. Att sälja. En kassa. Att betala. Att ta. Att försvinna. Röda skor. Ett maskhål. En tidsmaskin. Flygsalva. En astralresa. En flygande matta. Påhittad. Pumpavagn. Teleportation. En transport. Fantasi. En portal. Verklig En raket Möjlig En kvast Att flyga Ett UFO Omöjlig Att flyta En flytväst En livboj En jott, En ubåt en kryssning. Däck. Ett segel. En läcka. Lyxig. Att ro. En kanot. Ett ankare. Sjösjuk. En roddbåt. En båt. En kapten. Ett skepp. En matros. En kabin. En flygardinna. En gate. Turbulens. Att spänna fast sig. Vätskor. En steward. En viktgräns. En anslutning. Att förvara. En pilot. En säkerhetskontroll Att gå ombord En terminal Handbagage Bagage Ett flygplan En avgång Ett flyg Att landa Att checka in En flygplats Ekrar stödjul, Ostadig Ett styre En kedja En cykelhållare En cykelpump Att ringa i klocka Ett stöd En korg En cykel Ett däck ett hjul. Punkterad. Att åka. Ett lås. En cyklist. En hjälm. En pedal. En mountainbike. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. En vindrutetorkare. En nyckel. Ett körkort. Att köra för fort. Att köra om. En strålkastare. En backspegel. En blinker. En broms. Att sakta in. En växel. En förare. Säker Att parkera Fort En ratt Att köra En bil Se upp! En cyklist kommer från höger. Varifrån åker bussen? Var är nästa busshållplats? Jag kliver av vid nästa tunnelbanestation. Stanna! Det är rött ljus. Här är det farligt för fotgängare. Du måste stämpla din biljett. Det är tre stationer kvar till slutstationen. Akta dig, kontrollanten kommer. Jag tar cykeln. En kontrollant. En rabatt. Ett månadskort. Fullsatt. Att hinna med. Att stämpla. En tidtabell. Att reservera. En spårvagn. Att byta. En biljett. Att stå. En tågstation. Ett tåg. En perrong. En buss. En tunnelbana. Kollektivtrafik. En hållplats. En passagerare. En magdansare. En koreografi. Breakdance. Pardans. Att uppträda. En piruett. Tempo. En regndans. Ett steg. Steppdans. En vals. En uppvisning. Att dansa. En dans. En balsal. En partner. Modern. En ballett, Swing. En dansare Jag ska klä ut mig till gudinna. Jag dansade hela natten. Jag gör min kostym själv. Jag är bakfull. Jag gillar hans mask. Ska du titta på karnevalståget? Karneval är den bästa tiden på året. Vi ska festa under de närmaste två dagarna och nätterna. Karneval är min favorittradition. Det finns ingen taxi kvar. Jag önskar dig all lycka i det nya året. Har du några nyårslöften? Festen är långtråkig. Vi går någon annanstans. Låt oss skåla för det nya året. Går du ut och dansar på nyårsafton? Var firar du nyårsafton? Vid midnatt går vi och tittar på fyrverkerierna. Gott nytt år! Jul firar man med familjen. Jag klär gärna julgranen. Jag har skrivit tio julkort. Jag firar julafton hos mina morföräldrar. Vad äter du vanligtvis på julen? God jul! Har du redan skrivit din önskelista till jultomten? Hela staden är fylld av julstämning. Hur firar man jul i ditt land? Ska vi gå på julmarknaden? Tack för inbjudan! Du kan ta med dig någon till festen. Hur många år fyller du? Jag vill bjuda dig på min födelsedagsfest. Grattis på födelsedagen! Tack så mycket för presenten! Jag hoppas du tycker om min present. Vi har en trädgårdsfest. Idag är det min födelsedag. Jag kommer gärna. Ett lik. En änkling. Dödlig. En krans. En förlust. Att bli begravd. En kyrkogård. En änka. Att kremera. Ett mord. Att dö. Död. Deltagande. Att sörja. En grav. En kista. En begravning. Död. Aska. Ett testamente. Att åldras. Senilitet. Löständer. Gikt. Bräcklig. Att minnas. En hörapparat. Äldre. Ett ålderdomshem. Glömsk. En käpp. Pension. Visdom. Ålder Att gå i pension En pensionär Grått hår Rynkor Gammal Pensionering Oberoende En livsstil Bästa år en rätt. Medelålderskris. Mogen. Ett lån. En karriär. Ett ansvar. Att försörja. En vuxen. En kvinna. Att gifta sig. Förälskad. Att arbeta. En man. En plan. En erfarenhet. Vuxenliv. Pubertet. Att revoltera. Att vara kär i. Beroende. En skatepark. En diet. Myndig. Att experimentera. Minderårig En vänkrets Att hänga En identitet En mobbare Ungdom En finne En tonåring Linnig. En grupp Väckopengar. Ett vredesutbrott att växa. Att utforska. En uppfostran. Att uppfostra. Att klättra. Att reta. Att skämma bort. En barnvakt. Att leka. En saga. Barndom. En lek. En docka. Ett dagis. En pojke. En drake. En flicka. Ett daghem. En napp. Mammaledighet. En spjälsäng. En leksak. Att amma. Nyfödd. Morgonillamående Att namnge Graviditet En barnvagn En blöja En bebis Att födas Gravid Att gråta Verkar En nappflaska Födelse en klyfta. Att vara otrogen. En skilsmässoadvokat. Elak. Att gräla. En skilsmässa. En förrädare. En förolämpning. Att kränka. Att sabotera. En dålig relation. Att skvallra. En fiende. Att bedra. Spänning. En exmake, Svartsjuk. Att göra slut. En affär. Ett bråk. Att ta i hand. En affärspartner. En mentor. Partnerskap. En affärsmiddag. En underordnad. En överordnad. En rival. Anställd. Ett nätverk. En kollega. Att hälsa. Bekant. Att träffa. En chef. En medlem. Professionell. En kompis. En granne. Vänkrets. Att hänga. Gemensam. En främling. Att lita på. En gemensam vän. En vän. En grupp. Sällskapsliv. Att bjuda in. En väninna. Vänskap. En skolkamrat. Att lita på. Vänlig. Att känna. Vi går ofta hand i hand. Det kelas i hemlighet före lektionen. Min flickvän har gjort slut med mig. Jag har varit förlovad i fyra månader. Han förbereder en middag med tända ljus till alla hjärtans dag. Kan du hålla om mig? De har varit ett par i en evighet. Brudgummen ser väldigt ung ut. Min bästa vän gifter sig och jag ska vara bröllopsvittne. Jag är så kär. Trogen. Förlovad. Kärlek vid första ögonkastet. Smekmånad. Att vara kär. Nygifta. En bröllopsdag. Att fria. En pojkvän. Att gosa. En fru. En flickvän. Romantisk. En singel. Ett par. Gift. En man. Att pussas. Jag har inga barn. Vad gör dina föräldrar? Min man är bortrest. Det är hans favoritmoster. Mormor har tolv barnbarn. Hon har två systrar. Min mamma bor i Spanien. Vi är stolta över vår son. Har du syskon? Förfäder? Svärföräldrar? En syssling? Avlägsen? En ättling? Morbror? Farbror. Faster. Moster. En kusin. Mormor. Farmor. Släktingar. Släkt. Morfar. Farfar. Brorson. Systerson. Avlägsna släktingar. Systerdotter. Brorsdotter. Att ansluta sig. Sonson, son. dotterson. Dotterdotter, dotter. sondotter. Fosterföräldrar. Att dela. En förmyndare. Ett styvbarn. En halvbror. Att krama. Att adoptera. Nära. Ett hem. Syskon. Föräldrar. En familj. Barn. En bror. Tillsammans. Mamma. En dotter. En son. Pappa. En syster. Att avhålla sig. Ett preventivmedel. En prostituerad. Heterosexuell. Att förföra. Homosexuell. Lust. Erotisk. Attraktiv. En oskuld. Lesbisk. Sexualitet Bög Sexig Att ligga med någon En kondom Ett p-piller Bisexuell Hetero Ett kön Rättigheter Moral Att diskriminera en pessimist. En optimist. Negativ. Positiv. En fördom. Ett fel. En inställning. En åsikt. Stereotypen. Bra. Riktig. En uppfattning. Felaktig Sexistisk Rasistisk Att tro Dålig onskefull, Att darra Försiktig Entusiastisk Modig Tålmodig Att oroa sig galen slarvig otålig att rodna artig vänlig oartig att skratta ett beteende att skrika lat att gråta Blyg Min katt är mycket stolt. Tom är en lugn typ. Du kan lita på honom. Han är en ärlig typ. Han har sinne för humor. Förr var jag mycket blyg. Min granne är alltid jättetrevlig. Nyfikenhet är en bra kvalitet. Pojken är väldigt aktiv. Vår granne är nyfiken. Varje människa har positiva och negativa sidor. Allvarlig. Att verka. Aktiv. Självsäker. Osäker. Öppen. Ett hett temperament. Egoistisk. Generös. Energisk. Att ha otur. Smart. Ärlig. Elak. Karaktär. Lugn. Snäll. Rolig. Trevlig. Söt. Han är melankolisk idag. Jag är på bra humör idag. Jag är så olycklig. Varför är du så ledsen? Jag har en konstig känsla. Jag älskar dig. Jag tycker om dig. Jag är rädd. Det är hopplöst. Är du lycklig med henne? Upprörd. Stolt. En medkänsla. Deprimerad. En känsla. Nöjd. Ensam. Besviken. Att komma över. Ett hopp. En känsla. Hatet. Humöret. Lycklig. Att känna sig Glädjen lässam Kärleken Begeistrad Att irritera En upplevelse Att rysa Gåshud Obehag Nostalgi En chock Lättnad Nyfikenhet En besvikelse Vilken tid öppnar liftarna? Jag skulle vilja ha ett liftpass för två dagar. Var kan jag hyra skidor? Jag skulle vilja anmäla mig till en skidkurs. Varning! Lavinfara Pisten är överisad. Vilken snygg skidlärare! Pisten är stängd. För en extra förare måste man betala en tilläggsavgift. Du måste ha ett giltigt körkort. För att få hyra en bil måste man vara minst 21 år. Föredrar du en dags eller kilometertariff? Fordonshandlingarna ligger på passagerarsätet. Hyrpriset ligger på 40 euro per dag. Vi vill hyra en småbil över helgen. Finns det biluthyrning på flygplatsen? Kan jag få se på fordonshandlingarna? På denna kyrkogård ligger många kända personer begravda. Jag letar efter ett hotell i innerstan som inte är så dyrt. Det finns ett stort kulturutbud. Jag skulle gärna vilja besöka katedralen. Var är stadshuset? Jag strövade omkring på gatorna. Turisterna promenerar gärna i den gamla stadsdelen. Vad är det för en byggnad? I detta kvarter ska det bo många konstnärer. Staden är omringad av berg. Tyvärr är vågorna inte så höga. Kom du ihåg solskyddskrämen? Jag ska sola och läsa. Hon är mycket solbränd. Jag kan redan känna lukten av havet. Vill du gå och bada? Jag skulle vilja lära mig att surfa. Jag skulle kunna äta fisk och musslor varje dag. Har du åkt vattenskidor förut? En reseledare. Utomhus. Frystorkad. Orörd. Björnsäker. Vildmark. En svamp. Överlevnad. En blodigel. Toalettpapper. En ryggsäck. Farlig. Vandringskängor Att vandra Att bära Ett äventyr Vandring Tung En blåsa Får jag se på platsen? Vi vill stanna ungefär två veckor. Vi har ett stort tält. Hur mycket är avgiften per dag och person? Var kan jag tömma den kemiska toaletten? Har ni en parkeringsplats för husvagnen? Vi ger oss av i morgon. Kan vi parkera vår bil här? Finns det ett eluttag? Hur mycket är avgiften för två vuxna och ett barn? En kemisk toalett Otrevlig En hammare att sätta upp. Ett eluttag. Ett vedträ. En tältpinne. Glöd. En utrustning. Lugn. En husvagn. Tändstickor. Att resa upp. En lägereld. En campingplats. En sovsäck. Att tända. Ett tält. Camping. En dusch. Vi vill stanna i fem nätter. Vi söker något för en vecka. Hur mycket kostar lunchen här? Kan ni låna mig sängkläder? Vad kostar en övernattning? Var är toaletterna? Har ni även rum för två personer? Var är matsalen? Till när är ytterdörren öppen? Var kan jag lämna mina värdesaker? Har ni fortfarande lediga sängplatser? Ingår frukosten? En budget Smutstvätt en kackerlacka. Värdesaker. Oberoende. En ryggsäcksturist. Att flacka omkring. Lokalbefolkning. En barrunda. En sovsal. Ett lakan. Boende. Ett mål. Ett vandrarhem. En våningssäng. En turistguide. Smutsig. En erfarenhet. Resa med ryggsäck. Seriös. I förskott. En gammal stadsdel. Återbetalning. Att inkludera. En avbeställning. Ett klagomål. En handpenning. Att hetsa. En resplan. En turist. Sevärdheter. En charterresa. En tur. En grupp. En turistbuss. En reseledare. En middag. En flagga. En researrangör. Kan jag ringa till Tyskland från rummet? Kan ni väcka mig klockan åtta, tack? Kan ni servera frukosten på rummet, tack? Det går inte att spola. Det kommer inget varmvatten. Kan ni ge mig en extra handduk, tack? Badrummet är smutsigt. Fönstret går inte att öppna. Vattenkranen droppar. Det finns kackerlackor i badrummet. Nyckeln till rum 200, tack. Har ni ett enkelrum för tre nätter? Jag har reserverat ett rum med balkong. Kan jag få titta på rummet? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar halvpension? Ingår frukosten? Finns det en parkering i närheten? Har ni något rum ledigt för en natt? Vi söker ett lugnt tvåbäddsrum för två veckor. Kan ni göra färdigt räkningen till oss, tack? Finns det dusch på rummet? Finns det ett vandrarhem här? Jag letar efter ett rum för två nätter. Hur mycket kostar det ungefär? Jag letar efter ett hotell som inte är så dyrt. Kan du rekommendera ett bra hotell? Letar ni efter ett hotell eller ett vandrarhem? Kan ni boka åt mig? Var ligger turistinformationen? Kan ni rekommendera en campingplats nära stranden? Rumsservice En utsikt Att störa En hotellreceptionist En matsal En lobby En frukostbuffé En dubbelsäng en portier. Ett femstjärnigt hotell. En natt. Ett enkelrum. En nyckel. Ett ledigt rum. En gäst. Ett dubbelrum. Ett rum. Att boka. Ett hotell. En reception. Min resväska har försvunnit! Flyget till Berlin är försenat. Passagerarna går ombord nu. Jag flyger med ett lågprisflygbolag till London. Där är anslagstavlan med avgångstiderna. Expressbussen stannar framför huvudingången. I taxfributiken kan man göra riktiga fynd. Jag har hämtat min jacka på Hittegods-expeditionen. Att flyga i första klass är väldigt dyrt. Finns det en expressbuss till flygplatsen? Ett konsulat? En vaccination? En resevarning? En visumansökan? En semesteransökan? Att glömma? En adresslapp. En förlängning. En reseförsäkring. Ett nödfall. Giltig. Ett visum. En förberedelse. Listan. En resväska. Att packa. En resebyrå. Ett formulär. En kopia. Ett pass. Att spänna fast. Slittålig. Ett hårnät. En hjälm. Skyddsglasögon. En dopklänning. En bröllopsklänning. Skyddskläder. Ett förkläde. En uniform. En mask. En portfölj. Speciella kläder. En dräkt. En kostym. Att klä ut sig. En overall. En slips. Läder. Ett armband. Att sätta fast. En brosch. Ett hängsmycke. Ett paraply. En näsduk. Ett halsband. Matchande. En armring. En handväska. Av guld. Ett skärp. Ett armbandsur örhängen, en ring, glasögon, att prova, av silver, accessoarer, en fluga, en maggördel, Fraktfång. djupt urringad, en cylinderhatt, en stola, att bära Manschettknappar Klackskor Lackläder En väst En aftonklänning En frack Ett diadem Ett smycke Satin En smoking Att klä upp sig en cocktailklänning. Festkläder. En korsett. En underkjol. Strumpor. Tofflor. Med volang. Ett nattlinne. En stringtrosa. En morgonrock. Att knäppa upp. Att knäppas. En behov Sockor. Mjuk. Trosor. En pyjamas. Ett linne. Boxershorts. Underkläder. Underbyxor. Idag är det för varmt för halsduk. Jag har tappat bort mina vantar. Stövlar är modernt just nu. Jag hatar strumpbyxor. Kappan är för dyr. Ta på de varma skorna. Jag behöver en svart kostym. Jag letar efter ett par gröna byxor. Har ni jeansen i en annan färg? Jag har inget att ta på mig. Hans kostym är stilig. Din klänning är verkligen snygg. Den här vita blusen är väldigt fin. Den här jackan är verkligen cool. Jag tycker om den här mörkblå tröjan. Det är senaste modet. Långärmad. Gummistövlar. Vantar. Strumpbyxor. En yllemössa. Jeans. Tumvantar. Att klä sig. Öronlappar. Tjocka sockor. En rock. Att ta av sig. Varm. Vinterkläder. En halsduk. Stövlar. En tröja. Att sätta på sig. En mössa. Byxor. Att dra på sig. Silket. En skjorta. En topp. En blus. Sandaler. En baddräkt. En kofta. Bomull. Solglasögon. En t-shirt. Shorts. En kjol. En keps. Att ha på sig. Kläder. flipflops, Skor. Sommarkläder. En klänning. Kan jag få prata med Mattias? Ett ögonblick. Jag skickar dig adressen i ett sms. Hej, det är Sven. Ringer du mig senare? Lämna ett meddelande efter tonen. Din mobil ringer. Är Anna hemma? Jag måste ladda min mobil. Batteriet är nästan slut. Jag är ledsen, jag måste lägga på nu. Jag ringer tillbaka. Ursäkta, jag har ringt fel nummer. En telefonkiosk. Att spara. Att lägga på. En landskod. Att trycka. Ett tecken. Mottagning. Att svara. En telefonkö. Att slå. En mobil. Ett sms. Att ringa. En telefon. Ett telefonnummer. En förbindelse. Upptaget. Att mässa. En telefonsvarare. Ett felmeddelande. Att förlora. En demoversion Att registrera Att krascha En version Öppen källkod Backup Att avinstallera En applikation Nyast En bugg Ett klick En meny en mapp. Att spara. Att dra. Offline. Mjukvara. Att installera. En fil. Ett privat meddelande. En förfrågan. En delning. Ett bokmärke. Att ansluta sig. En användare. Ett innehåll. Att bekräfta. Att blockera. Att logga in. Populär. Ett nätverk. Att registrera sig. Ett forum. Sociala medier. En medlem. Ett lösenord. Att följa Community Ett skräppostfilter Skräppost